Hej! Jag vill här presentera den uppgift som ni har i läxa till nästa vecka, där ni ska prata om er forskning på svenska. Och det blir en kort presentation för de andra, eller några andra i gruppen. Och det jag vill att ni ska berätta om, det är vilket område, vilket ämne är det ni forskar om. Och vilken typ av frågor man är intresserad av när man forskar om det ämnet. Vad är det för forskningsfrågor som man ställer då? Vad vill du ta reda på? Och jag tänkte visa ett exempel som jag visade igår, där jag utgår ifrån mig själv och min egen forskning. Så jag kommer att berätta vilket område det är och sen så kommer jag visa mina nyckelord. Jag vill att ni också tar ut nyckelord som, om man ska prata om er forskning, så behöver man förstå de orden. Så hitta era nyckelord och hitta ett sätt att förklara nyckelorden. Jag börjar med att visa mina nyckelord. Här är mina nyckelord. Språkvetenskap, vetenskap om språk, lingvistik säger man också ibland. Språkinlärning, när man lär sig språk, language acquisition. Tvåspråkig är en person som lär sig eller som kan två språk. Tvåspråkighet är fenomenet bilingualism. Så här har vi adjektivet och substantivet. Samma sak med flerspråkighet, om det är flera språk. Så flerspråkig, adjektiv, flerspråkighet, substantivet. Sen har jag också tagit med uttal, hur man säger ord, hur ord låter när man säger dem. Inom språkvetenskapen pratar man om fonetik och fonologi. Och slutligen utveckling, development. Vad händer över tid? Och om jag ska prata om min forskning och jag ska berätta vilket område det rör sig om och vilka frågor man ställer, då kan jag säga så här. Min forskning handlar om språkvetenskap, mer specifikt om språkinlärning. Jag är intresserad av tvåspråkighet och flerspråkighet, det vill säga hur språket ser ut när man kan flera språk. Och framförallt hur uttalet ser ut och hur uttalet utvecklas, hur utvecklingen ser ut över tid när man lär sig ett språk. Så kort kan man säga att jag är intresserad av frågan om hur det låter när man lär sig ett språk innan man låter som i slutändan, kan man säga. Hur låter det när man lär sig ett språk? Och vilka faktorer kan påverka uttalet i ett nytt språk? Så kort kan det vara. Det behöver inte vara långt. Hitta era nyckelord och svara på frågorna. Vad är ditt område? Vad är det du vill veta om det området? Hör av er i forumet om ni har några frågor. Annars ser jag fram emot att höra om det här nästa vecka när vi ses då. Hej hej!